Har du skulle vara okej med dig om vi filmar lite i bilen? Vadå för någonting? Alltså vi lovade att göra en videoblogg för våra kompisar om vår resa. Så här dokumentera så här lite vad vi gör om dagarna och var vi är någonstans. Kommer ni lägga upp det någonstans? Nej, alltså det är bara för kompisar. Hej Elin! Hej! Och här har vi Frida, hej! Vi sitter i bilen på väg. Vi är någonstans vid Gävle och vi sitter med Thomas. Hej Thomas, vad heter du med en Thomas? Det är efternamn eller? Ja. Björk. Thomas Björk. Okej, så videoblogg dag 12. Tom. Varifrån kommer du? Ni är lite nyfikna va? Är det han göteborgaren? Är det Samuel? Samuel, yes. Alltså gud, fan, det är nog det bästa sexet jag haft någonsin. Nej men okej, nu får du dra igen det, för jag gick ju hem. Ja just det, vi har pratat om den ju. Nej men alltså så jävla bra. Alltså jag tror jag kom typ 2 gånger. Så jävla. Men du var där hela natten, så nu kör hur många gånger? Kan du hålla käften? Till värdshusen ni skulle. Ja, precis. Ja. Ja. Men där är värdshuset. Så du kan vända här framme va? Hallå? Vi skulle av där borta.